Jag heter Ann Wernersson och jag jobbar på de fem återvinningscentralerna i Borås. Min uppgift är att vara till hands för boråsarna som kommer till återvinningscentralerna så att de ska kunna slänga sitt material i rätt container. En stor del av mitt arbete så tar jag emot och sorterar farligt avfall, bekämpningsmedel och färg och lack och syror och batterier. Och sen ska det skickas härifrån till sopbacken med rätt transportdokument. Det bästa med jobbet här är ju kundkontakt. Man får träffa folk i vardagen. Men sen måste man ju ha bra arbetskamrater och det har jag verkligen i min grupp. Vi kan ju prata om allt och vi skrattar mycket. Och det är ju någonting som Borås Energi och Miljö, de bidrar till. Och de satsar verkligen på friskvård och gemenskap. Och att vi får träffa varandra utanför vardagen, eller utanför jobbet. Det gör ju att man lär känna varandra och respektera varandra på ett annat sätt. Här på OVC får jag ju bidra med kunskapen till boråsarna med återvinning av olika material. Ja, det är rätt. Målarfärg, ställ dig där ute. Ja, på bänken här bakom. Jättebra.